Sveriges historia från istid till medeltid. Fram till för 12 000 år sedan låg Sverige under is. Isen var ibland så tjock som 3,5 kilometer. När isen smälte kom människor till Sverige från söder. Tiden kallades stenåldern eftersom de använde sten till det mesta. Här är en grav av stenar. Folk levde på att fiska, jaga och samla växter. Deras hus såg ut så här. För cirka 6 000 år sedan blev folk bönder. De odlade växter och födde upp djur. De bad till olika gudar för att skörden skulle bli bra. Efter stenåldern kom bronsåldern. Det var för 3700 år sedan. Människor började göra verktyg och föremål av brons. De första mynten tillverkades under denna tid och var av brons. Efter stenåldern kom bronsåldern. Det var för 3700 år sedan. Brons tillverkades av koppar och tenn som inte fanns i Sverige, så därför vet vi att människor reste utanför Sveriges gränser. Det fanns inga vägar, så folk åkte mest båt. Människor började göra verktyg och föremål av brons. De första mynten tillverkades under denna tid och de var av brons. Vi kan se hällristningar från bronsåldern. Efter bronsåldern kom järnåldern. Det var för 2500 år sedan. Verktyg gjordes av järn. Järn var mer hållbart än brons. Människorna byggde bättre hus och odlade mer. För 1200 år sedan började vikingatiden. Vi kan hitta ordet viking på runstenar. Stenarna restes ofta för personer som hade dött. En viking var en sjörövare. Vikingarna reste med skepp. Ibland handlade de. Ibland gick de i land och tog det de ville ha med våld. Under vikingatiden trodde folk på asagudar. Man trodde att vädret och naturen påverkades av olika gudar. På resorna mötte vikingarna människor som var kristna. Vikingarna tog med sig kristendomen hem till Sverige. Efter vikingatiden kom medeltiden. Den varade i 500 år. På medeltiden levde människor tillsammans med sina djur och de flesta reste inte någonstans. Många var fattiga och några var rika. Några grupper i samhället bråkade om vilka som skulle bestämma i Sverige. Grupperna i Sverige var adel, präster, borgare och bönder. Adeln var de som levde nära kungen. Prästerna arbetade i kyrkan. Borgarna var de som bodde i städerna. Bönderna bodde på landet. Dessa grupper skapade den första riksdagen 1527. Då börjar den tid som kallas modern tid.